välkomna hem till oss igen. Här är Ninni. Här är Erik. Fan, du är med Bullan, vad kul. Julen. Ja, hej hörni, vad händer nu då? Jo, det är julafton och det är också så att Ninni har bestämt sig för att fylla år dagen innan julafton. Ja, det var väl inte riktigt jag som bestämde. Nej, det var lite dåligt planerat av dina föräldrar. Ja, okej, det är inte ditt fel. Men vi säger grattis på födelsedagen till finaste För några veckor sedan så kom jag på en idé. Jag känner att Ninni aldrig riktigt firar sin födelsedag för dagen innan julafton. Vad gör man då? Jo, då planerar man och har panik över julfirandet. Så jag kände så här, fan när Ninni minst anar det, då ska jag överraska henne med en födelsedagsfest och det bestämde jag mig för att göra den 7 december i år. Du kommer ihåg vilken dag det? Ja, det kommer jag ihåg. Det var så här att jag sa till Ninni att Jakob har ringt in oss att vi behöver spela in någonting till YouTube-kanalen. En idé som Jakob har kommit på. Men vi kan inte berätta vad det är. Men det kommer innefatta alkohol så vi kan inte köra bil. Vi behöver ta tåget in, vilket Ninni trodde på. Det gjorde jag absolut. Eller hur? Ja, men du, innan det så hade du ju också försökt tydligen att boka in mig den här dagen på andra sätt. Ja, just det. Där insåg jag att någonting var fel. Ja, jag sa till Ninni så här. Fan, den 7 december, det är söndag där. Ska vi inte bara gå ut och käka lunch tillsammans någonstans? Typ bara du och jag. Ninni bara, vad är det för fel på dig? Det är väl enda gången jag har bjudit ut dig på lunch. Det är också så många random grejer att göra. Så här, typ en söndag. Så här, ska vi inte bara gå ut och äta lunch? Och jag bara, men ska vi inte typ be om barnvakt och käka middag och göra någon liten styr? Nej, då ska han ut och ta en random lunch. Och jag kände ju direkt att okej, shit vad hon kollar konstigt på mig nu. Det här kommer inte bli bra. Jag behöver byta strategi. Och sen så lät jag det där bara rinna ut i sanden lite. Men sen kom jag ju på att men vi har ju en YouTube-kanal och Jakob kan ju ha kommit på en idé att han ska spela in någonting i Uppsala som han vill berätta. Och då när vi stod på tågstationen och skulle åka in till det här så ställde jag lite frågor till dig, eller jag filmade ju dig och låtsades att det skulle vara till det här avsnittet då. Vilket i och för sig blev, men inte det avsnittet du trodde. Och så här sa Ninni då. Jag säger bara vad jag känner och tycker här. Jag tycker att det är otroligt dålig stil att du vet, men jag inte vet vad det är för tävling vi ska ha. Ja. För det är återigen nu. Men du vet att 2 tävlingar i rad. Ja. Jag tycker att det här är så jävla fusk. Ska vi vara utomhus kommer jag bli förbannad. Nej, vi ska inte vara utomhus. Nej, okay. Jag vet ju vad som gör dig förbannad. I vissa fall. Gud, vilken tråkig människa. Ja, ska vi vara utomhus kommer jag bli förbannad. Alltså, du är fan inte lätt att överraska. Jag tycker inte om att frysa. Nej, jag vet. Men hur som helst, jag lyckades då samla Ninnis närmsta vänner här. Och det blev ju en överraskning. Vi gick in på stationen i Uppsala och där stod de och så här såg det ut. Ja? Varför då? Gott eller? Vad gör du här? Surprise! Vad gör ni här? Surprise! Vad gör ni här? It's your birthday soon! Nej men sluta! Skönt du jobbar på! Superfin. Du blev ju överraskad. Jag blev jättechockad. Ja. Först kunde jag inte koppla det alls. För jag tänkte, först såg jag kommer inte ens ihåg vem jag såg först. Men jag bara såg dem och bara blev så himla glad och varm. Och samtidigt väldigt så här, frågande. Så jag bara, hur ska de vara med i tävlingen? Ja. Eller liksom vad är tävlingen nu? Alltså men också att de typ så här, hade med sig värsta partyhattarna och hela grejen. Yes! Och sen, vet ni vad vi gjorde sen? Vi gjorde det Ninni kanske älskar mest på denna jord, Harry Potter. Jag hade bokat ett Harry Potter escape room. Vad hette det? Oh my god! Det kommer vara typ... Har vi samma rum? Älskar allting som har med här. Ja, men det var lite klurigt där ett tag. Vi får inte visa för mycket för då kan vi avslöja hur det går till där. Men, nej, men det var klurigt. ja, men vi löste det där snyggt tycker jag.
Det var vid något tillfälle som jag stod i rummet där och bara kände att fan, nu står jag bara och tittar. Nu känner jag mig lite så här. Det är ganska många gånger Ja, faktiskt. man känner sig fan dum i huvudet ibland alltså, när man är i de där jävla escape roomen. Om ni inte provar escape room någon gång så borde ni faktiskt göra det. Det är jäkligt kul. Bra teambuilding också. Men då typ så här en timme så bara göra någonting helt annat dedikerat. Bara försöka lösa ett problem. Exakt. Eller några problem. Ja, precis. Och sen, efter det, då gick vi och käkade gott. Ja, det var så gott. Det var lite konstig stämning när vi kom in på den där restaurangen. Så här, ingen musik och ganska... Det kändes som att man kom och störde. Och det kanske vi gjorde också. Men det var jävligt god mat. Jag tror att det snarare var så att alla hade lite lugnt och trevligt. Sen brölade det in typ 7-8 Ja, men lugnt och det gjorde vi inte alls det. Vi respekterar restaurangmiljön. Men det var ju det kan ju för fan inte vara som att gå in på stadsbiblioteket liksom. Vi lät ganska mycket och bara så här, Ja, vi lät ju mycket för att de lät ju ingenting. Det var inte ens någon musik. Det var musik i bakgrunden. Ja, men då var det någon jävla hissmusik som ingen lyssnar på. Restaurangmusik. Alltså jag vet inte vad du förväntar dig riktigt. Det var i alla fall sjukt trevligt, det var sjukt bra sällskap, det var sjukt gott, det var jättebra. Och du blev ju överraskad, eller hur? Otroligt överraskad. Ja. Jag ska tillägga, jag är ju också väldigt, väldigt svår att överraska för jag är ju... Och du gillar ju inte ens överraskningar, kommer jag på sen. Men men såna här överraskningar. Men jag vill bara säga så här, jag är ju svår att överraska för jag är ju så extremt kritisk till allt som avviker från det normala. Ja, och speciellt på dig. Så här, varför en annan person hade ju bara, men vad mysigt att han vill ha en lunch. Så jag bara, det här är off-brand. Ja, du sa ju, bokstavligen sa du så här, vad är det för fel på dig, sa du, när jag föreslog en lunch. Ni hör vad jag bor med. Nej. Ska vi ta en lunch? Alltså, det vore väl trevligt att gå ut och ta en lunch. Vi lämnar Adrian hos svärföräldrarna och så liksom går du ut och tar en lunch och ni tittar på mig och säger, vad är det för fel på dig? Men Erik, du bokar ju aldrig någonting, någonsin. Alltså det spelar ingen roll om det är besiktning av bilen eller om det är gör liksom... jag visst. Nu kommer du in här och jag känner att du liksom kastar lite sten i glashus. Det är klart som fan jag bokar en besiktning då och då. Alltså det hade ju varit mer rimligt att du hade sagt så här, hej vet du vad, Simon undrar om vi kan komma till honom den 7 december. Han behöver hjälp med en grej i växthuset typ. Du har koll på det här. Nej, det hade varit jättekonstigt. Ofta Simon hör av sig om han behöver hjälp med växthuset. Simon behöver hjälp med någonting. Whatever. Simon behöver aldrig hjälp med något. Han löser allt Byt själv. person. Ja, Jakob. Jakob har en idé att vi ska spela in till YouTube-kanalen. Det var ju skitbra. Då blev jag ju bara irriterad för jag bara litar du på Jakob och styra det här? Nej. Jag är inblandad. Ja, nej men exakt. Nej, alltså, efter den där jävla surströmmingen kommer jag aldrig mer lita på Jakob. Hur som helst hörni, så här är det för vår familj. Jag fyller år den 3, Ninni fyller år den 23. Julafton den 24 som ni vet. Och sen så fyller Adrian år den 1 januari. Så man kan säga december, januari där och så nyårsafton och så vidare. Det är lite körigt. Januari, då käkar vi nudlar. Då är liksom allt slut och all ork och alla pengar och allt. Ja, då ligger vi här på soffan och käkar nudlar. Vet du, jag ska faktiskt fasta i januari. Hur som helst, så födelsedagar, julafton. Jag vill bara lyfta det här med att mupp. Så kan jag inte säga. Nu får det finnas någon jävla spärr i grönvall. Okej. Ja, som sagt, så vi har födelsedagar, vi har och julafton här och allting går i ett och vi kommer ha 14 pers på julafton. Men med det här så vill vi ju säga grattis till världens bästa Ninni. Hipp hipp, hurra, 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 hurra. Och sen så önskar vi er alla en riktigt god jul. Tack för att ni tittar och följer det här dårskapet. Det är bara 2 månader sedan vi startade kanalen. Fort går det när man har kul. Hörrni, god jul, gott nytt år. Vi ses om typ en vecka. Okej, hej då. Oj!